Hej, det här är Niklas Folkegård på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Den här videon är en del av uppgift 4 på kursen. I de tidigare uppgifterna har vi huvudsakligen skapat modeller. I den här uppgiften ska vi fördjupa oss i ljussättning. Och det här är en del av momentet rendering. Här är kunskapsmålet vi jobbar med. Efter fullgjord kurs ska studenten kunna materialsätta, texturera och ljussätta modeller utifrån enkla kriterier och instruktioner i text eller bild. Vi kommer att bekanta oss med de ljuskällor som används vid rendering med renderingsmotorn iVi. När den här övningen är klar ska du ha kommit så här långt. Du kan välja, placera och justera ljuskällor för att rendera en scen. Du kan styra vilka ljuskällor som kastar skuggor du kan använda vylager och kollektioner för att dela upp en rendering. Du kan ljussätta en scen med trepunktsljussättning. Det här har du nytta av i slutprojektet. Hur du belyser en scen påverkar hur åskådaren uppfattar scenen. Objekt kan lyftas fram eller döljas med ljussättning. Stämningar kan förstärkas eller förändras. Ljuset i din animerade film är viktigt både tekniskt och dramatiskt. Att dela upp en rendering i flera vylager kan göra arbetet mer effektivt. Och hur redovisar du det här då? Jo, du skickar in bländfilen du har skapat och så besvarar du frågorna som du hittar på kurssajten och i de skriftliga instruktionerna för uppgiften. Och kom nu ihåg, tänk på att titta på modellerna ur flera vinklar och glöm inte att du ska spara ofta och gärna i flera versioner och så ska du svara på hur lång tid det har tagit att genomföra uppgiften. Så skriv ner hur mycket klockan är när du börjar så blir det lättare att räkna ut. Vi börjar med lite teori. För att våra 3D-objekt ska synas behöver de belysas med någon form av ljus. Den tvådimensionella bild som uppstår när vi renderar, den är resultatet av matematiska beräkningar som tar hänsyn till kamerans position och egenskaper, polygonytornas position och rotation, materialets egenskaper och det infallande ljusets position och egenskaper. Och I den här uppgiften kommer vi att gå igenom några av de vanligaste ljusegenskaperna. Vi brukar prata om RGB inom datografik och RGB står för rött, grönt och blått. Varje pixel, alltså varje punkt i bilden, är en blandning av de tre färgerna. Normalt presenteras varje värde i 256 steg som ett flyttal mellan 0,0 och 1,0. Så att om en pixel har värdet 0,0, 0,0, 0,0, då är den svart och har den värdet 1,0 1,0, 1,0, då är den vit. Och en pixel med värdet 1,0, 0,0, 0,0 är röd. Färgvärdena kommer i ordningen R, G och B. Datorn använder RGB-systemet för att räkna ut hur färgen på ett tredje objekt ska se ut. Och lite förenklat går det till så här. Först räknar datorn ut hur mycket ljus som reflekteras från varje polygonyta. Det finns olika formler att räkna efter och varje formel ger olika materialegenskaper. I nästa uppgift kommer vi att titta lite närmare just på materialegenskaperna. Mängden ljus som reflekteras avtar ju mer en yta är vänd bort från ljuskällan. Ljusreflektionen kan representeras som ett gråskalevärde mellan 0,0 och 1,0. Därefter tar datorn hänsyn till materialets färgegenskaper genom att multiplicera in färgen med ljusreflektionen. Och sen tas även ljusets färgegenskaper in genom att multiplicera in färgen element för element, alltså R, G och B. Vi kan ta ett exempel. Vi har ett material som är rött, 1,0, 0,0, 0,0. Och så har vi en lampa som är vit, 1,0, 1,0, 1,0. Den diffusa ljusreflektionen i en viss punkt räknas ut till 0,7, det vill säga ganska stark reflektion men inte fullt. Och Sen multiplicerar vi varje element i materialfärgen med reflektionsvärdet. och Då får vi 0,7, 0,0, 0,0. Och Sen multiplicerar vi in ljuset som ju är 1,0 i alla element. Resultatet blir en mörkare röd färg i just den här punkten eftersom vi inte har full styrka i ljusreflektionen. I nästa video så är det dags att börja arbeta praktiskt. Så börja redan nu att ladda hem arbetsfilen från kurssajten. Den hittar du under Dokument och länkar och sen klickar du på uppgift 4. Filen heter uppg04.blend. Vi ses i nästa video.